Så, hej igen. Uppgift 25. Bestäm max minimumvärdet för funktionen g av x lika med 3 upphöjt till minus x plus 2x. Svara med 3 decimaler, observera minustecknet i exponenten. Okej. Okay. 3 upphöjt till minus x plus 2x. Uppgift 25. G av x lika med 3 upphöjt till minus x plus 2x. Det betyder att g prim x lika med, där vi har en exponentialfunktion, då får vi ln basen gånger funktionen som vi hade innan, upphöjt till minus x, gånger minus 1 som är vår inre derivat. Vad har jag med röda penna? Här är inre derivata. Ett annat sätt att tänka, eller komma ihåg, aj som satan, jag glömde den inre derivatan. Så får vi inte glömma den här historien heller. Plus 2. Derivaten av den är 2. Okej. Minimumvärdet. Så här. Extrempunkter. Extremvärden. Då g prim x lika med 0. Det betyder att ln 3 gånger 3 på e till minus x gånger minus 1 plus 2 lika med 0. Det betyder i sin tur vad då? Ja, att 2 är lika med ln 3 gånger 3 upphöjt till minus x. Och det betyder att 3 upphöjt till minus x är lika med 2 delat med ln 3. Det betyder i sin tur, nu har vi en exponentialekvation. Ta en logaritm för att kunna lösa den här. Vi tar naturliga logaritmer, för det har vi redan några. Ln 3 upphöjt till minus x lika med ln 2 delat med ln 3. Och det betyder att minus x gånger ln 3. Här använder jag en av våra räkneregler för logaritmer. Om logaritmen före potens kan du plocka ut exponenten som en faktor framför logaritmen. Är lika med ln 2 genom ln 3. Och då kan vi ta och dela med ln 3 på båda sidor och sätta på ett minustecken, så får vi x lika med minus ln 2 genom ln 3 delat med ln 3. Så. Lika med, och då kan vi kalla det här för x1 då. Värsta uttrycket fick vi här. Då tar jag fram min räknare. När det står svara med 3 decimaler kan vi misstänka att en räknare är en bra grej att ha. Vad står det här nu då? Det ska synas. Gud vad svårt det är. Minus logaritmen för 2 delat med logaritmen, naturliga logaritmen för 3. Slutparentes delat med ln 3 blir det här då. Står i A. Spara det här värdet, för vi kommer att använda det när vi räknar det strax. Minus 5,45 då. Kallar det för x1 i det här fallet. G av x1 lika med, så slår vi på räknare. För här vill man inte gärna ta i huvudet. Det är lite jobbigt. 3 upphöjt till minus, jag gör till och med så här, minus x. Jag är lite skraj när det handlar om, och nu så skriver jag x, det var jättedumt det ska vara. Jag är lite skraj när det handlar om potenser och sånt där, så jag sätter alltid ut parenteser på de här räknarna. Och jag råder dig till att göra samma sak. Plus 2a blir 0,7298. Du, det här påminner jättemycket om den andra uppgiften, vad konstigt. Ungefär 0,7298, vilket är ungefär, om vi ska svara med 3 decimaler, 0,730. Och vill vi kan vi verifiera på vår räknare att det här faktiskt är ett minimumvärde och inte ett maximum eller en sadelpunkt. Eller så litar vi på det som står i uppgiften. Svar. Minvärdet är cirka 0,730. Det var det. Vi kör vidare. Det har gått 5 minuter med den här uppgiften. Det var ganska mycket tid för att vara en enda uppgift, kan man tycka.
Uppgift 26 då. Här har vi en integral från 0 till pi fjärdedelar. Sinus x minus cosinus en halv x. Integrerat med avseende på x. Inte helt otippat att vara med avseende på x. 26. Integralen 0 till pi fjärdedelar. Sin x minus cosinus 0,5x dx. Då får vi hitta en primitiv funktion till sinus till att börja med. Det är minus cosinus x. Hitta en primitiv funktion till cosinus. Det är sinus. Så vi tar minus, det här minustecknet, sinus 0,5x. Och så får vi dela med 0,5 för vi har en inre derivata här som vi blir tvungna att ta hänsyn till. Integrationsgränsen är pi, 0 till pi fjärdedelar. Tänkte skriva ut att det här är typ inre derivata. Okej, ja, då kör vi. Vi sätter in pi fjärdedelar. Övre gränsen, det vill säga minus cosinus pi fjärdedelar. Minus sinus, här har vi pi åttondelar. Gud vad jobbigt. Delat med 0,5. Minus, och så sätter vi in lägre integrationsgränserna. Cosinus, minus cosinus 0. Ha med alla minustecken och sådär så att du inte blir ledsen i slutändan för att du har tappat bort dem. Minus sinus 0 delat med 0,5. Lika med. Där fick jag ett sms. Sinus pi åttondelar kan inte jag i huvudet. Så det här blir jag tvungen att slå på räknare. Och då gör vi det. Och varför inte slå hela det här uttrycket på en räknare i så fall faktiskt. Då kollar jag så att jag satt på radianer. Viktigt. Minus cosinus pi fjärdedelar minus sinus pi åttondelar delat med 0,5. Ja, varför inte skriva del med 0,5? Det blir bra. Plus, för vi har två minustecken här. Cosinus 0, ja, så kommer det bli 1. Så har vi plus igen här, 0. Men vi kan ju skriva plus sinus 0 delat med 0,5. Och det blir det här, ungefär. Tar på räknare så blir det ungefär lika med minus 0,472. Eller så. Kan jag skriva. Avrunda gärna. Kan jag föra in det i provet när ni räknar på det här sen. Det var inte riktigt bra. Jag hade hellre velat ha gränser som man kan ta manuellt. Cosinus pi fjärdedelar. Nej, ja, vi ska inte ge oss in på det nu. Det blir jättebra det här. Uppgift 27 då. Det är en till integral. Vi ska beräkna integral mellan 0 och 1 för 2 upphöjt till 3x dx. Så vi har integralen från 0 till 1. 2 upphöjt till 3x dx. Då får vi ta primitiva funktioner. Primitiv funktion till en exponentialfunktion är sig själv. Sen kommer vi behöva dela med ett par faktorer här. Vi kommer behöva dela med ln2 och vi kommer behöva dela med 3. Där 3 är den här inre derivatan. Ln2 kommer från att vi har en annan bas än e. All right, från 0 till 1. Jag brukar gilla när jag får sån här grej att bryta ut konstanterna. 1 genom 3 ln2 så här, och sen så har vi från eller 2 upphöjt till 3x från 0 till 1. Och det här blir alltså 1 genom 3 ln2 gånger, sätter in 1 så får vi 3 upphöjt till 2 upphöjt till 3 minus 2 upphöjt till 0. Det här blir 8, det här blir 1, så alltihopa här blir 7. Och då får vi lika med 7 delat med 3 ln 2.
2. Där har vi. Nice. Kan vi markera där. Så. Sen har vi till slut uppgift 28. Också en integral, men de frågar efter arean för en skuggad graf. Eller skuggad yta. Grafen till funktionen f av x är lika med 2 upphöjt till e upphöjt till minus x syns i koordinatsystemet nedan. Hur stor är den skuggade arean? Här är vi då en area som går från 0 till 2. Ja, kan vi ju se. Arean ges av från 0 till 2. 2 e upphöjt till minus x dx lika med. Då har vi här igen en exponentialfunktion. Vi får tillbaka samma grej. 2 gånger e upphöjt till minus x. Men vi blir tvungna här att dela med minus 1. Som är typ den inre derivatan. För det står minus x här uppe, inte x. Från 0 till 2. Det här blir, sätt in 2. 2 gånger e upphöjt till minus 2. Dela med minus 1. Minus, sätt in nollan. 2 gånger e upphöjt till 0. Dela med minus 1. Lika med, här har vi då minus 2 e upphöjt till minus 2 plus e upphöjt till 0 blir 1 plus 2. Här. Lika med 2, 1 minus e upphöjt till minus 2. Så kan vi svara om vi vill. Varför inte göra det då? Så gör vi det. Svara. Arean är 2 gånger 1 minus e upphöjt till minus 2 areaenheter. Så kan vi slå vad det här blir på en räknare också om vi känner för det. 2 gånger 1 minus upp e upphöjt till minus 2. 1,73 ungefär areaenheter. Så vi ser vad jag har gjort. Det var det. Kanske hinner jag med att ta den sista videon nu också. Men jag tänker pausa här. Vi ses. Hej då.